Vad fan? Jag har fått brev från Kronofogden. Perfekt. Och jag sitter här och bygger en utbildningsportfölj till Petra. Nu ska vi åka upp på loppis. Nu drar vi. Nu drar vi. Nu drar vi till grannkommun. Nu ska vi sänka lite volym, Petra. Nu ska vi dra iväg till grannkommun här och möta upp en mäklare, för vi ska sätta ut en fastighet i salu här. Så att vi får ännu mer pengar och köpa ännu mer onödiga leksaker för. Jag nyss vaknade. Petra har varit uppe med tuben och jobbat och hållit på. Jag har... Eller vad? Det kanske du har gjort alls det. Jo, gud, jo. Ja. Va? Ta på den. Vem tar du mig för? Mm. Ta på den. Hej. När, vad heter jag, vi har gjort det, så ska vi vidare och hämta ut mitt nya objektiv till min kamera. Så vi ska få riktigt krispig bild, va? Riktigt krispig bild och riktigt krispig surround sound. Det var här uppe. Ja, det är trumpeten. Nu har vi varit haft möte med mäklare. Så nu ska vi sätta ut en fastighet på annons. Och jag sitter här och bygger en utdelningsportfölj till Petra. Mm. Nu ska vi hem så hon blir stenrik och grejer också. Vad heter det? Jag lovar ju Petra det när vi blir ihop. För jag sa, jag är inte så snäll, sa jag, som du är. Så, men jag ska ge dig det jag kan. Så om du ger mig kärlek så ska jag göra dig rik, sa jag till henne. Mm. Kommer du ihåg det? Jajamän. Ja, man tar vad man har, ja. Och ger. Nu ska vi åka och hämta ut mitt nya objektiv till kameran. Så det blir riktigt crispy surround bild och surround sound. Roligt att du sa det här förra gången. Exakt på här. Japp. Kommer att synas i filmen också säkert. Så där, då har jag byggt en liten portfölj till Petra här. Hon hade inga aktier innan. Ni kanske undrar vad jag har lagt in åt henne då. Det kan jag väl bjuda på. Det här är ingen köprekommendationer, utan bara en informationsvideo. Hon är långsiktig och vill ha lite utdelningar, men även åka med lite på värdeökning. Då har jag köpt Castellum åt henne, ett jättefriskt svenskt fastighetsbolag som har tagit en jättesmäll kursmässigt sedan corona, men det lär väl återhämta sig. Huvudstaden, eller huvudstaden. Samma där, värsta smällen, kursmässigt, men det kommer såklart återhämta sig, tänker jag. ICA-gruppen har hon köpt, ICA, för handla mat. Den har väl egentligen återhämtat sig helt och hållet, nästan efter corona-grejen. För deras försäljning har väl inte sjunkit direkt så. SCB, bank, så att hon, SCB halvlågt värderat, vi får väl se. Men jag tänker att då har vi två stycken fastighetsbolag. En dagligvaruhandel eller matvaror om man säger, och en bank på hennes svenska aktier. Och sen köpte vi lite utländska grejer. EPR Properties. EPR Properties. Jag tror de har en direktavkastning på 18% eller sånt där. Colgate, palmoliv, tandkräm. Jag menar, borstetänderna gör den ju, och de har ju typ monopol på marknaden. Coca-Cola. Folk dricker Coca-Cola Zero och skit hela tiden. Realty Income Corporation. De har en direktavkastning på 5,5% tror jag. Men det var det, va. Och sen köpte vi lite Spiltan aktiefond investmentbolag. Så vi får med de svenska investmentbolagen också. Jag har tejpat ihop det paketet igen. Så att jag råkar öppna det och så kommer på att fan, det ska ju filmas. Så att det är inte han som har skickat det här som har tejpat med maskeringstejp. Det är jag. Det här är bara för er upplevelse. Unboxing. Filma här nu då så att de ser. Åh, titta här. Oh, crispy surround sound!
Mm. Där ska vi prova. Vi provar den nu. Så från och med nu så blir vloggen med den, filmat med det här objektivet. Cut! Så där, det är första gången jag filmar med det här objektivet nu. Det här är ju, det är ingen stabilisator i det här objektivet, så att om man ingen gimbal så blir det väldigt skakigt som jag gör nu när jag håller den så här. Men jag vet inte om det blir någon bättre bild. Nu sitter vi i en bil så det är lite mörkt. Vi får se helt enkelt. Nu ska vi åka på loppis och kolla om vi hittar något billigt, för vi har köpt leksaker för alla pengar, så vi skulle behöva få tag i lite kläder och sådär till ungarna. Eller hur, Petra? Ja, jo. Nej, vi håller på med en lekstuga. Det ska vara massa kul. Mm. Vad ska du ha? Jag ska nog prova vanilj. Jag tar choklad, triple chocolate brownie. Det blir lyxshake först. Lyxshake är så jävla gött. Man blir smal och fin. Varför tog alla samma? Ja. Vad tänker du, Ali? Jag kan ta min. Ta den också. Nej. Där har vi en miniräknare. Det är perfekt det. Här har vi köpt pedestaler, jag och Petra. Guld i golden. Ja, och jag ska ta på mig till Goldson. Här har vi grejer. Det var ju så att jag ville ha mitt ansikte, eller min liksom den här animerade bilden jag har på mig själv, vill jag ha inlagd på en dollarsedel. Så jag pratade om det på min story och bad de som vill få skicka liksom en dollarsedel med mitt ansikte på. Och ja, här kommer några av exemplen som jag fick skickade till mig. Kommentera nedanför vilken ni tyckte var bäst. Jag köpte en stol. Den här jäveln ska jag göra i ordning, tänkte jag. Nu, på en gång. Titta här, pedestaljävel. Passar bra som fan här inne med alla andra guldgrejer liksom. Det är fräscht. Och här, pedestaljävel. Du har, jag vet, du har någon grej på. Vad fan? Jag tänkte att jag ska måla benen guld. Det här kan bli jävligt fet. Nej, jag tänkte att jag skulle maskera lite här. Jag slipar den här. Och så målar jag den guld. Fräscht, va? Det har jag redan sagt i och för sig, men ja, ni vet ni det igen. Thank you.
Det börjar bli golden. Goldson. Ja. Dyngfräsch. Okej. Hej. Idag har Jonas fått paket. Det vill han förmodligen öppna själv, men jag tänkte jag gör det. Och så filmar vi det. Och så ska jag ta på mig det som är i här och gå med på. Oj, hur ska han få på sig det där? Det kommer han aldrig på. En liten? Ja. Den här får han aldrig på sig. Tjena, han ska få på sig där. Han har ju beställt för storlek. Vad fint. Vad sa han? Vadå, är det där min dräkt? Den ska ju vara XL ju. Fan vad ful. Den här får du aldrig på dig. Det stod XL. Det är din storlek. Ja. Du tar ju XS. Nej. Åh, vilka körkar. Små fingrar också ju. Men vad är det här jävla tattarfirma? Hur fan ska jag hinna? Vad stod det på den? Jag vet inte. Men det kan inte ha varit så här, det måste ha varit i någon förpackning. Ja. Men den är ju liksom perfekt. Ja, men vad står det i förpackningen? Nu får jag panik. Men du beställde den igår, kanske. Extra stor. Nej, extra smal står det. Men tror du att jag inte kan läsa det? Ful är du, med mig skrämmer du inte. Vad är det du gör där? Ska du röka eller? Nej, vi håller på att bygga om här. Vi ser jacka kulven på den här nu i natt. Har du någon klocka här inne? Så folk får se vad vi håller på med på en onsdag. Undrar vad klocka är när vi är klara. Vad fan är det för skit? Yeah, då har vi höjt den lite här. Och stoppa om ljuddämparen. För han lät ju som en gammal Harley Davidson. Så den är lite högre fram också. Vad är klockan då?
Ja, det är flera timmar kvar. På natta. Stay tuned. Nu ska vi höja styret lite. Vi har dragit ner gaffeln lite. Så nu ska vi höja styret. Ja, det är det. Vad är klockan? Det här skiten tänkte vi slänga på, men bultarna blev för korta och vi hade inga bult. Och det är väl inga öppet nu, va? Nu ska vi göra en till grej här. Sadeln är så jävla bananig. Kom Magnus på att då kan vi göra en högre sadel. Så stay tuned. Det här styret är lite högre i alla fall. Så det kanske går. Vad är klockan? Bara barnet. Nu ser den lite bättre ut, eller hur? Ser lite jämnhög ut liksom. Vad fan är klockan då? Bara barnet. Ja, nej, men vi sätter på lite dikalare klockan inte mycket så. Alltså där, vi hade inga färdiga dekalkit så vi tog lite småskit. Men den blir lite fränare ju. Om några timmar kommer Emilia så det är dags att åka hem och söva nu. Klockan är bara barnet. Vi får inte av den. Bensinkran och dödaren är paj, så tog jag tag i tändhatten och skulle rycka av den. Fick mig en riktig kes. Vad ska du göra? Du pissar i tanken. Jag hade ju, vet du, när jag bytte styre så ryckte jag av dödaren. Den satte till en jordad här. Men Magnus var ju riktigt rationell och kolla. Han öppnade tanklockan för att se om det var, hur mycket bensin det var i. För att se om han skulle dö nu om en kvart eller om 3 timmar. Så att, ja, så är det med det. Tjena, tjena. Nu är den igång här. Nu ska vi se. Eller den är inte igång, men jag fixar den skiten nu. Vad är klockan? 8:30. Det är perfekt det. Det är snart 12 timmar sedan vi börjar. Det är kanon, nu ser vi ut och provkör det. Vad sa du att det kostar? 2695 kronor för en fotpinne. Det kan ni slå ihjäl någon med. Har ni mer förändring grejer vi kan filma? Ja, kanske så. Yeah. Jag vet inte, det blev en viss skillnad eller? Jag vet inte, ni får se hur det såg ut innan här. Men, fan, det blir rätt frän ändå. Får ju beställa en fränt dekalkit, men ser ändå cool ut. Klockan är inte mycket heller så. Är det här väldigt sjukt? Ja. Jag tänkte inte på det. Jag ser när du lyfter en gång då. Till det är hantor där i. Jag ska bara filma käringar här. Jag har på hela natten förgäves. Den blev för liten för nå. Jo, jag har på hela natten förgäves. Krössen var för liten i alla fall. Får ju skitlång. Och ju växten 2 decimeter sen jag såg den senast. Och det är snart 2 veckor sedan. Så att vi får ju kolla upp om det är någon som har blandat in något konstigt i morgon och bojen. Hur som helst, då kan jag åka på den där i alla fall lite. Men, titt på mig nu pojken, kolla va. Vi ska ut och åka på vattenskoter nu istället innan solen går ner. Ja, vi lägger Vi lägger ge oss, hej. Ja. Jävlar vad snabb han var den här gimbalen. Ja.
sånt där. Där, nu får du på. Nu är det Roberts tur. Men jag vill köra sen igen. Gäsa, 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 gäsa. Hur går det där låten? Gäsa, gäsa, gäsa. Ja. Var det skoj? Ja. Yes, det var det Dave's. Nu lägger vi ner den skiten. Vi börjar tagga till istället inför helga när vi ska köra race på Tierp Arena. 2 timmars race, asfaltsrace med stor fräsa på den. Kommer bli riktigt sjuk, så missa inte den videon. Det lär väl bli nästa video efter den här då. Om det inte kommer ut någon slags Tierp vlogg innan. Men ja, ha det bra. Och så prenumerera på min Instagram eller vad fan heter och YouTube-kanal. För det har jag väl en. Det är den ni tittar på nu. Här då, ha det bra, hej.